För att träna bröstryggens rörlighet enkelt på kontoret eller hemma så använder du en helt vanlig stol. Om du kan så sätter du upp benet över andra för att fixera ländryggen. För nu vill vi komma åt rörligheten i bakåtböjning i bröstryggen. Händerna i kors på axlarna och så lutar du dig bara bakåt och drar in hakan. Håller hakan ner mot bröstet och ligger kvar några sekunder och går framåt igen. Tillbaka i samma nivå så långt du kan. Håller kvar. Här räknar till 5. Och framåt igen. Man kan upprepa den här övningen på samma nivå en 3-4 gånger. För att sen jobba med nästa segment av kotorna i bröstryggen ska man hasa ner lite grann på stolen. Och upprepa rörelsen på exakt samma sätt. Det här gör att rörligheten bakåt tränas. Vi motverkar framåtböjning av ryggen. Någonting som många har problem med. Man blir stel i sin bröstrygg. Och upplever att man får lite kutryggighet. Gör den här övningen på din arbetsplats eller i din hemmiljö och känn att du blir mjukare.